Hur mår du egentligen? Det är bra. Det här med Anna, jag förstår inte det, Thomas. Varför gör du ingenting? Hon är galen. Men jag måste kunna lita på dig. Om en människa är galen så kan jag ju inte göra mer än vad jag har gjort. Vadå, det räcker inte. Du får väl improvisera. Du får väl ta in något initiativ för i helvete. Vi jobbar inte på Samhall. Det här är finansdepartementet. Thomas, är du homosexuell? Eller är det någonting annat som inte är som det ska? Jag förstår inte vad du menar. Du verkar inte ha något som helst liv utanför jobbet och det oroar mig. Om du hade varit homosexuell så hade jag kanske förstått. Men nu frågar jag dig igen. Är du homosexuell? Nu blir det här samtalet helt absurt. Men vad är det som är fel på dig då? Va? Du får hålla dig borta från Anna. Och vad det gäller jobbet så får du en chans till. Så. Nu jobbar vi. Jag förstår inte vad... Folk pratar här. Jag har ingenting emot excentricitet, men jag gillar inte när det blir obehagligt. Men vad är det jag har gjort? Men det är ju inte vad du gör, det är vad du är.